Idag har då regeringen fattat ett antal beslut. För det första så skärper vi reglerna kring nattklubbar så att ingen trängsel ska kunna uppstå. Det får vara slutfestat nu på nattklubbarna och det måste vara det under den tid som behövs för att vi inte ska få en dramatiskt ökad smittspridning. För många brister, för mycket trängsel har rapporterats för många gånger ifrån nattklubbar. Och här sliter sjukvårdspersonal dag och natt. Då blir det respektlöst att samma personal sen slår upp kvällstidningarna och ser stimmiga festbilder ifrån trångt packade nattklubbar och dansgolv. Det håller inte.